sann historia som sagt. Men jag är villigt glad att de inte satte elvispen på ON. Vad händer sen? Jo, polaren Per, som i sitt rus först nu hade förstått att det var blod gick till attack med slev och slickepotter och Rakel kastade tallrikar köpta på import från Kina, och där är man van att vara en gaffelkott. En gaffelkott från Kina land där finns ett tjingfensahö. Ja, det blev lite mandariner som slank ut truten på mig. Lite vanlig enkel mandarin, lite bruksmandarin sådär, som man kan använda. Enkla glosor. Men de har ju inget ord för gaffel där borta i mittens rike. Så det fick bli en pinnekort. Vilket är om möjligt ännu mer besvärligt. När man ska äta ris. De vet. Så istället för att i lugn och ro få njuta smaklig spis, vi slog varandra blodiga tills någon ringde polis och satte oss i fyllelse och skrev i sin rapport ett handgemäng av typen sällskap med en gaffelkort. Så, och nu tar vi ner det. Nu kommer vi in i själva slutklämmen, eller kodan som vi säger på musikerspråk. Kodan, det är det man spelar innan man får dricka öl. Musiker är ett jävla pack. Alltså, om ni hade stått i de här ångerna som jag har stått i. Och nu tar vi ner det. Nu kommer vi in i sista versen. Vad ska då denna vis för sen små jag tog sånglektion av en hantverkare. Eller på lokal. Som om maten vara härsken. Och glaset, det må vara topp. Men vägra gå till bors ifall ni är en gaffelkort. Så, det är så här, kalor.